Alltså, jag har aldrig varit ett riktigt stort fan av svensk film. Det som, det som jag brukar gilla med svensk film kan vara eh, gammal, gammal eh, gamla, gamla svenska komedier eller gammal, gammal, eh, alltså gamla, deckare, svenska däckare, typ som de gamla bäck med just Ekman och Rolf Ask. Det tycker jag tycka är bra. Liksom. Men Filmen som kommer idag brukar jag tycka är ganska krystade, både i repliken eller skolosperiot, de känns inte så genomarbetade. Sista gången jag såg en svensk film på bio det var när jag såg Känn ingen sorg. Och jag blev positivt överraskad. jag tyckte Den var bra och kändes fräsch. Nu har jag då gått på en svensk bio igen och sett Mig äger ingen. och Den var helt fantastisk. Den var verkligen jätte jätte jättebra. Regissören heter Kjell-Åke Andersson. och Jag har inte sett så mycket svensk film men bara för att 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 ni ska ha någonting att relatera till så kan jag säga att han har gjort Juloratoriet och eh, Mamma pappa barn. I den här filmen så får vi följa Lisa, en ung tjej som växer upp med sin familj. En arbetarklassfamilj svensk, under svenskt 70-tal. Där Föräldrarna är väldigt tidigt, skiljer sig väldigt tidigt. Mamman hittar en ny kille, så att Lisa då lever kvar med pappan som spelas av Mikael Persbrandt. Och så får man helt enkelt se hur det går. Hon växer upp i, ja, med honom, då, mestadels. Och så får man helt enkelt se hur det går. Och Mikael Persbrandt han har också fått väldigt mycket obefogad kritik. Jag har inte gillat honom när han spelade Gunvald. Gandalf höll jag på att säga, men Gunvald. Och jag har bara känt att det känns inte riktigt ja, men så här äkta och sådär. Och så såg jag en intervju inför den här filmen att han pratade väldigt mycket om att jag kände varje doft och jag såg allting framför mig och jag kände allting. Och så. Det, lät, det lät väldigt högtravande men sen nu när jag sett filmen så är jag han hade stenkoll, så jag förstår precis vad han menar. Han är grym. Eh, faktiskt. Eh, så Jag måste... Ja, jag erkänner, jag hade totalt fel. Han passade jättebra i den här rollen. Och Det intressanta med filmen är att man får följa just den här relationen mellan honom och Lisa från tidig ålder och hur hon, ju äldre hon blir hela tiden... då. Vill, han, har, han har ju alkoholproblem då. Och hur hon eh, hela tiden vill hålla kvar den här bilden av som hon hade av sin pappa när han fortfarande var liksom då lycklig och tillsammans när, när han fortfarande var tillsammans med hennes mamma. Så ju äldre hon blir så inser hon att men det är inte riktigt som det ska. Det, har allt, liksom, det är någonting som inte stämmer här riktigt, men hon fortsätter försöka hjälpa till och stötta för att hon vill att det ska vara som det var, som hon kommer ihåg det. Det, det är väldigt smakfullt utfört. Det är väldigt välspelat. Och det var ganska mycket ångest i den här filmen. Alltså även hon spelar Lisa, det är en liten tjej som spelar Lisa hon, eh, när hon var som yngst då, man följer ganska lång tid under filmen, eh, eh, Pingmon Wallén. Alltså jag förstår inte hur man kan få en så liten tjej att fatta vad det är som förskår. att det bara är på låtsas när man spelar upp sådana scener som man gör i den här typen av film. Jag tyckte det var helt fantastiskt. Jag ska säga det också att jag kan inte så mycket om svensk politik, framförallt inte från den tiden, så jag vet inte ifall det var verklighetstroget eller inte, men det, allting kändes verklighetstroget och det kändes som, som att det var förankrat i någon form av, alltså att någon hade varit med om det här och, och därför skrev den här historien. Jag vet inte, men det, känns, det är baserat på en bok också som jag inte heller har läst, men det kändes trovärdigt allting. Alltså jag kan inte annat än att ge den här filmen fyra starka gen. Anledningen till att den inte får fem det är inte det att den är svensk, att det är en svensk film. utan Det är det att alltså allting kändes äkta, trovärd och mer eller mindre klockrent. Det som jag kunde känna var att antingen så var det, det att den bara var genom ångest genom hela eller att den aldrig riktigt liksom lyfte. Det var någon gång ibland jag, som den lyfte men då lyfte den liksom från att vara svindåligt till att bara bli riktigt, riktigt jävla kass. Alltså att, liksom, att de mådde så dåligt. Och det var lite synd. Alltså jag blev ganska så här uttröttad av att se den här filmen just för att det inte var några toppar. Man fick aldrig vila. Okej, okay, nu är det bra. Men om det är en nackdel eller inte, jag vet inte Det är inget fel på filmen i sig, men jag upplevde det som att det blev lite jobbigt att titta på. Men å andra sidan, det var ju för att det var välgjort. Så att, ja. Se den och avgör själva. Det här var ingen film med mycket specialeffekter eller någonting, men se den på bio för det gör väldigt, väldigt mycket. Och Mikael Persbrandt, fan du är helt fantastisk.